Välkomna till programserien om skådespeleri. Idag har vi en väldigt kul person att prata med, Peter Wahlbeck. Peter Wahlbeck som är känd från många artistiska sammanhang. Han har producerat en hel del filmer själv och sen har han också varit skådespelare i en massa uppsättningar. Och det är det vi ska prata om idag. Det här är alltså en del i programserien om skådespeleri. Trevligt, trevligt. Peter, ja. Välkommen till oss. Trevligt, trevligt. Jo, skådespeleri, det har man gjort en hel del. Det började med att man var klassens clown. Det kan man säga ju. Så var det faktiskt. Man var lite klassens clown. Och sen så, ja du vet, man gjorde sån här singback och playback på roliga timmen. Och olika sketcher och sånt. Och sen så var det en lärare som sa i något sammanhang att du som är en sån spelevink ungefär, du skulle kunna satsa på att bli skådespelare. Och då hade man ingen uppfattning av att det var ett jobb. Tänker man ju inte som barn, som tonåring, att ja, det är ett yrke. Att man ska lära sig det hantverket. Att lära sig texter utan till och lyda en regissörs order och kunna tänka själv och inte få agera för stort och inte för litet och allt sånt där. Så att, visst, hela den resan har jag gjort. Och jag var ju väldigt begåvad. Och gick så amatörskolor och var med i olika uppsättningar. Och sen kom jag in på scenskolan som 18-åring och började när jag var 19. Det är tidigt. Ja, det var väldigt tidigt och det var för tidigt för mig. Tyvärr, men det kunde... Jag tjatade mig ju till, det var ju min högsta dröm. Så att, men jag var inte mentalt mogen, jag var för obstinat, för busig, för stressad. Jag ville festa, jag ville ha kul i Stockholm. Mina klasskamrater var mycket mer seriösa och sådär. Hur kunde du komma in på scenskolan? När man ska skapa en klass av 12 stycken elever så är det klart att man väljer lite grann så att man har olika karaktärer. Så man ska ha flax också. Att det ska passa. Och det ena är med det andra. Men sen var jag ju begåvad, plastiken, den här humoristiska gängligheten. Svensk teater hade tycker ju då den juryn. Att den juryn som väljer då, det är olika jurys naturligtvis med professionella lärare från teatern, från skolan. Det fanns plats för en sån individ som mig. Och jag hade jobbat på Dramaten idag kanske, eller varit filmskådespelare i de stora svenska filmerna om jag hade hankat mig kvar. Men som sagt, jag hoppade ju av det här stora teaterskolan, teaterhögskolan. Jag minns mina föräldrar, de sa, du är inte klok, alltså, du är inte klok. Vi skäms, din dröm har gått i uppfyllelse så ska du sluta. Och många andra förståndiga som sa, du ska ta en examen. Om du går färdigt i den här scenskolan så kommer du ha en teaterexamen. Du kommer kunna söka in på andra utbildningar på högskolan när du blir äldre och det ena med det andra. Men jag skulle käfta emot och vara tuff och skulle åka hem till Halmstad som började med amatörteater. Fast på professionell nivå på så vis att jag fick betalt. För vi var lite före vår tid i Halmstad då när vi höll på med detta, va. Det finns hur mycket som helst att säga om det där med skådespeleri och vad man kan använda det till och hur man använder och sånt. Men rent, jag kan berätta för dig, jag gillar ju det där lite burleskiska. Det abstrakta, det lite absurdistiska, clowniska. Och också att man inte riktigt så där ska, även som stand-up-comedian då, det är ju en slags förlängning på teater, va. Att inte det ska vara förutsättningsbart. För sen halkar jag in på stand-up comedy ju. Och det är också som jag sa en slags teater. Det ser ut som en improvisation. Men det är egentligen bara en upprepad improvisation. Som är som en slags, och det kallas ju på stand-up språk en rutin. Och de här olika ämnena. Du pratar om att gå till tandläkaren eller pratar om att du upptäcker en pizzeria som heter Pingvin. Eller om du pratar om dina flickvänner och sånt. Så det lilla sjoket, det kallas ju av en stand-upare för att man jo, i den rutinen skulle kunna göra det och det. Du skulle kunna sluta den rutin. Och det är på automatik, alltså man genomför en rutin. Ja, nej, men det där med teater, det skulle vi kunna prata om i all evighet så här. Nu på gamla dagar har jag börjat gilla det här med gamla, ädla, den här
Kära vänner, ni ska vara varmt välkomna till en afton med oss på teatern. Jag gillar ju den här myndiga, lite Persbrandt-aktiga sådär. Ja. Scenskrivaren, varför slutade du på scenskrivaren? Ja, det var tjafs och jag hade, framförallt hade jag ju då, mina klasskamrater var mycket äldre än mig. Och sen så var det också det att jag bodde långt ute i Stuvsta. Och fick åka, jag bodde i en väldigt dålig, jag trivdes inte. Jag fick aldrig någon bra stans att bo, jag kom aldrig till ro. Och jag hamnade lite i fel kretsar och sådär. Och så var jag som sagt omogen då. Så att det ena gav det andra. Och då, jag vet min rektor, Åke Lundqvist, legendariskt jätteduktig skådespelare på Stockholms stadsteater som hade tagit rektortjänsten. Och som lobbade väl kanske lite för mig under hela. Han sa, du borde ta ett sabbatsår och komma tillbaka sen. Han erbjöd mig det. Men nej, det skulle jag inte ha. Utan jag skulle ju hem till Halmstad då. Sen jobbar jag med amatörteater. Och sen så jobbar jag som skogsarbetare. Och sågade mig i benet. Aj då. Oj, oj, oj. Ja. Och då när jag låg där i skogen och på lasarettet då med öppet sår. Man får ju i sig en massa sågspån och olja och flisor och sånt. Jag låg där med öppet sår. Så var det någon sån gammal teaterkille och Ica Nord. De sa att du är inte klok, du får lugna ner dig nu. Du måste hålla på med teater, va? Och då började jag ju med någon form av stand-up comedy och göra enmansshower. Som var som stand-up comedy fast jag hade attribut. Masker, jag var olika karaktärer, va? Och det är ju väldigt enkelt att spela. Det är som när du spelar en stor gangster. Det är egentligen långt, du ser ut som en gangster kanske när du sätter på dig de attitydkläderna. Men det är ju inte du. Men det är lättare att spela en karaktär som ligger långt bortanför dig själv. Mm. Jag skulle ha svårt att spela till exempel, låt oss säga att jag skulle spela en ICA-handlare som såg ut så här och hade den här åldern som var kär i någon annan på jobbet och som hade en son som var mobbad. Och så skulle vi göra en långfilm om det. Det skulle vara en väldigt svår roll för mig att spela. Att hålla de här bollarna i luften som ICA-handlare framgångsrik och sen då ha en mobbad son. Förstår du? Men däremot att spela häxa eller gubbe till en häxa eller tomtefar som haltade. Tomtefar? Där finns ju jultomteproduktionerna ute på NK och överallt i stan. Du är inte sugen på att spela jultomte. Jag kan ringa dem. Nej, nej, nej. Alltså om jag inte behöver så ska jag inte göra det. Men detta är alltså grunden till att du började med skådespeleri. Du kommer in som 18-åring ja. På scenskolan. Det blir framgångsrikt på utbildning, men ändå så tycker du att Stuvsta och kamratskapen ja. Inte var riktigt det du ville ha. Alltså, så jag hade inte den analysen. Det var bara att jag var ung och dum och obstinat. Alltså, det fanns ingen karakar som tog mig i nackaskinnet och bara sa så här, din lilla jävla fjant. Du ska inte hoppa av den här utbildningen. Nu ska du bara åka upp och göra den klar och genomföra det som... Det kostar hur mycket pengar som helst att ha människor till den här fantastiska utbildningen. Ska du komma som någon jävla bondläpp och tro att du är något? Nu håller du käften. Om inte du åker upp där och fortsätter din utbildning så ska du få med mig att göra. Det fanns ingen sån kar i min närhet. Och det är väl lite grann där någonstans som jag försöker uppfostra mina unga lite grann. Att man med raka puckar säger vad man tycker fast på ett kärlekfullt sätt. Och att man känner att man vill lyssna på en annan människa på något vis. Men skådespeleriet ledde ju fram till stand-up comedy. Och där är nästan, där var ju min typ av skådespelare, det är som klippt och skuret för mig egentligen stand-up comedy. Därför att jag är ju väldigt bra på att improvisera, eller hur va? Jag har väldigt svårt för att lära mig repliker och utantill och sånt. Hjärnan blir ju sämre ju äldre du blir va? En skådespelare, det ska du visa respekt för. För att de håller sina hjärnor stringenta genom att hela tiden lära sig de här texterna utantill. Och de är jävligt
Alltså de kan leva länge och ändå vara friska i huvudet. Du säger att, är det svårt för dig att lära dig repliker? Ja, det är det. Men det, så har jag aldrig uppfattat dig. Ja, men det är ju för att du har sett improviserade. Det ser ut som att det är bestämt, men det är bara jag som babblar på. För mig är du ett riktigt ärkeproffs. Ja, jo. Det kan och för många andra också. Ja, jo, men alltså det är för att jag spelar olika karaktärer. Sådär va. Jag har ju inte varit med så jäkla mycket. Jag har varit med en del. Det var ju en lyckad roll jag spelade när jag spelade en vimsig bror i den här tv-serien Heja Björn. Just det. Det var också så att just den skådespelaren som jag var passade i den rollen. Och då kan det bli en hit va. Mm. Sen har jag inte varit med så mycket andra sådana uppsätt. Jag har ju aldrig spelat någon huvudroll i en stor långfilm. Så jag har gjort mina egna tv-serier. Tennis-tv-serien Smash. Mm. Där spelar jag en av fem tenniskillar. Där var jag ju mycket bara mig själv och spelade ung och dum. Mm. Så att skådespeleri är svårt om man ska göra det riktigt, riktigt bra. Det också handlar ju om att du blir ringrostig. Du vet va? Alltså att precis som alla andra, det är ju du som jobbar som domare i fotboll och sånt. Om inte du dömer på 2 månader, då blir du ju ringrostig på plan, eller hur? Absolut, så man glömmer bort regler. Ja. Kanske inte de stora reglerna, men de små. Frispark och sånt. Domaren, fan, så är en fälg hon. Ja, det är frispark, ja, just det. 2 minuter efter. Jo, men alltså, jag tänkte på det du sa här nu. Det här med repliker, och man måste jobba med det hela tiden. När du har ju haft huvudroller i dina egna produktioner. Jo, men det har varit en slags synopsisaktiga repliker va. Det sättet gillar jag att jobba. Och det gör ju han också, Colin Nutley. Han jobbar ju med synopsisreplik till teatrala filminspelningar. Alltså att skådespelarna, de kör sina scener om och om igen. Och sen är det lite ordagrant. Men det är 2 olika skolor här va. Om du ska göra en Strindberg-pjäs precis efter manus, så ska det ju genomföras, anser jag, ordagrant. Gärna i gammeldags miljö med kläder och allting tidstypiskt. För annars så stämmer det inte. Jag gillar inte det där. Jag har alltid haft svårt för det när man ska liksom nytolka andemeningen i någon Strindberg-pjäs eller en Shakespeare-pjäs. Jag var och tittade på operan. De hade gjort en nytolkning av Ringen. Du vet, ja. Göringsringen höll jag på att säga. Men jag menar ju, ja, du vet vad jag menar. Ja. Fan heter han, det är ju Wagners ringen. Och då var det helt futuristisk miljö. Och det var futuristiska kläder och alltihopa. Och de hade gick omkring med käpphästar och hoppade omkring och agerade som, med de här som egentligen ska vara riddare va. Mm. Och jag tyckte väl att det funkade så där va. Men det blev ju ändå sånt massivt intryck med ljud och ljus och sånt där. Teater är ju verkligen det när ridån går upp, med scenografi också. Jag kan säga att jag håller på med teatern en hel del som sagt. Och jag kan säga att jag av alla 100-tals föreställningar man har sett, så är det max 5-6 stycken teaterföreställningar som har varit så magiska att tid och rum upphör och att det blir bättre än film. Har du sett en sån teaterföreställning någon gång? Jag har sett det någon gång, ja. Har du sett det någon gång? Jag har sett det. När du sitter så här, det är levande människor som framför någonting, en berättelse. Och det är ändå som om det var totalt i verkligheten, fast med attribut. Du köper hela grejen, men det är väldigt sällan man har sett sådana grejer. Men du kan få hjälp av tekniken att genomföra det. Mm. Man tycker att det är så raffinerat och väl gjort. Opera kan man ibland känna att man får en sån känsla. Mm. Skillnaden mellan film och teater. Har du någon förkärlek för en det ena än det andra? Självklart, det är ju film. Film är ju det, om inte man ska säga, så är det väl ändå planetens mest framstående konstart. Någonstans som förenar alla konstarterna. Skådespeleri, regi, scenografi, det tekniska arbetet att göra en film. Och sen ute på location, att man är på en plats. Mm. Det eftersträvar ju att
verkligheten, om man nu ska göra en dokumentärfilm slash riktig film. Jag menar, kolla på den här Game of Thrones då, med drakar och grejer. Det är ju så fruktansvärt välgjort alltså. Mm. Men de här drakarna som växer utifrån de här äggen och i den miljön och allting, alltså det är ju så fantastiskt bra och välgjort. Mm. Och vilket skådespel. Så det måste man väl ändå säga. Att, men teater i all ära. Men de flesta teaterföreställningar du går på, man sitter ju och somnar. Det är ju så. Sist jag var på Dramaten somnade jag faktiskt. Vad var det för en föreställning? Nej, jag kommer inte ihåg vad den hette. Alltså, det var bara en massa pladder där borta som inte berörde. Mm. Stand-up comedyn har lite grann på sätt och vis tagit över en slags, det är en slags teater 2.0. Mm. Där det kan bli magiskt. Mm. Och så skrattar människorna hela tiden också. Men även där så är det ju utsatt för olika tekniker. Mm. Stand-up comedy då. Det är ju egentligen, stand-up comedy är ju rätt så raffinerat. Och jag brukar säga det också till publiken, att det handlar ju om eran associationsförmåga. Den intellektuella kapaciteten att konventera berättande till en film i huvudet. Man försöker illustrera med små ord och rörelse och mimik någonting som är ur verkligheten, så att folk känner igen sig och skrattar åt det och du får en reaktion. Och där reagerar ju då folk i grupp som om det är få människor i en för stor lokal. Det går åt helvete. Mm. Och är det för mycket folk i en för liten lokal så går, är inte det heller bra. Punken hade ju som filosofi för i slutet på 70-talet, i med så mycket folk du kan. Ja, och skapa kaos. Och skapa kaos. Ja. Det är ungefär som en krögare som ska supa ner folk. Han spelar ashög musik. Och så folk kan stå och skrika mot varandra och det är jävligt stressig miljö. Och ju mer de dricker, ju mer avkopplade känner de sig i den här ganska människofientliga miljön. Som en sån gapig krog är, och därför säljer de mycket sprit. Mm. Ja. Men stand-up comedy i en salong, en teatersalong, när folk sitter ner på plats och det är fokusljus så här, och du bara vet att det är 1000 människor där ute, och så gör du en stand-up comedy framför. Och första gången jag upplevde det, det var Adde Malmberg skulle göra för Rädda Barnen en stand-up turné. Så Rädda Barnen skulle få alla arvoden. Och då hade ju, det var i början på stand-up comedyns karriär, när era. Det började, ja. Era, ja. Mm. När var detta? Ja, det här var för 30 år sedan alltså. Mm. På Helsingborgs stadsteater, och det var fullsatt Helsingborgs stadsteater. Och då hade jag bara varit ute på krogar och diskotek och du vet, röriga, stökiga miljöer. Den här myten, det var myten att man såg den här bilden av krogen. Den runda spotlighten, att där ska stanna kommer det vara. I den här stökiga miljön, där ska en komiker stå och snacka med publiken och vara lite fräck och lite sådär. Var det som man, bilden var sån. Var det inte några förebilder? Det var den förebilden som stanna kommer det hade på något vis. Den, men inte förebilden, men man kan säga facket, follan eller man säger, det var det som det var. Va? Och så kom man till Helsingborgs stadsteater, var det fullt med folk. Alla lyssnade, man kunde bre ut sig och så reagerade med skratt och det var bra ljus, bra ljud. Uff, jag minns det som igår. Jag bara flög och var fantastisk. Men tyvärr så har jag aldrig kunnat göra sådana teaterturnéer med fullsatt med publik. Och det beror ju på att... om vi ska prata om det så handlar det om mig som person på något vis. Vad hade varit fel på dig? Jag var aldrig riktigt med, jag kom aldrig riktigt in i den stand-up-eliten och blev den folkliga komikern som kunde dra så här mycket folk som till exempel Jonas Gardell och de här kunnat göra. Va? Det här att man är mainstream och politiskt korrekt och får vara med och bli hyllad av media så du får en biljett in. Och så har du ett produktionsbolag och en producent som vågar sälja dig och gör det med och pimpa dig så du är med TV överallt och sådär så att du kan bli folklig och att du kan fylla teaterhusen. Mm.
Schyffert kan vi ta som ett exempel. De senaste åren har ju tjänat miljoner på det som jag brukar kalla för mjölka Svenne. Det är alltså, då kommer Svenssons dit och de åker i busslaster för att se en kille som de har sett jättemycket på tv. Mm. Och som är politiskt korrekt och som går hem i alla hem och som aldrig egentligen säger någonting stötande. Säger man någonting politiskt stötande så är det ändå politiskt korrekt, va? Jag kastade ju mig in där och tyckte på att alla ska bli vegetarianer och höll på med sånt där trams. Jag var vegetarian och jag gjorde fel på något vis, va? Man fick en klapp på huvudet när man sa någonting vasst mot makten och etablissemanget. För att du är riktig, du säger så bra grejer, men när man är på ett sånt ställe som Norra Brunn till exempel så kommer ju dit företag och ska titta vilken komiker de ska boka till sin julfest eller sitt event eller till sin kickoff eller någonting. Försäkringsbolag, banker eller bilföretag och sånt. Då vill de ju inte ha någon människa som skämtar om jägare. De är ju själva jägare. Det är klart att de väljer någon som håller på med jakt. Så det är mycket också politik och det är en hel vetenskap. Men nu när man börjar bli gammal också, då är det ju sådana som du som är min publik. Och då måste man ha ett halvårs framförhåll. Jag menar, redan nu så läser jag Hallandsposten om vilka som ska komma i april-maj som stupkomiker. Och biljetterna börjar... Det är en helt maskineri i den här geggan av mainstream politisk korrektness som vi har kommit idag. Och en sån som jag kommer aldrig, som Tommy Körberg, att dra fullsatta hus var jag än går. Men jag har varit med och haft fullsatta hus. Jo, men det händer väl någon gång kanske lite då och då. Att det har varit rena turen då. Jag har varit ute på turnéer och de har lagt ner ganska mycket pengar på marknadsföring. Det har inte kommit en käft. Hur känns det då? Ja, det är ju också, då tycker man ju synd om arrangörerna som har satsat på det här kortet som jag är då. Mm. De trodde liksom att de är uppe i mig. Arrangören på den orten gillar mig. Mm. Vi kan ta Växjö som ett exempel. Senast jag var i Växjö för 3-4 år sedan och det var en kulturförening där. De har en bio som är ombyggd till teater. De gillar mig som fan och kollar på alla mina YouTube-klipp och de tycker jag är jätteduktig komiker och gillar mig. Så de tror att det finns fler än dem. Och så satsar de på mig och bokar mig. Och så kommer det 12 personer. Kan det inte vara dålig marknadsföring på något sätt? Det kan vara dåligt allting. Men förmodligen är det att just det namnet Peter Wahlbeck. Han drar inte så mycket folk. Jag tror inte heller folk. Mm. Det är vi kanske också det att jag har den här dominanta, lite mästrande, lite besserwiss attityden. Och en Svenne Banan, han gillar inte riktigt det. Utan han vill sitta safe och liksom och skratta åt någonting som är på hans nivå. Lättsamt. Alltså rent ut sagt, ja. Så är det. Är det inte lättsamt? Nej, och jag vill inte vara det heller. Varför? Nej, jag börjar bli för gammal på något vis. Tiden är för knapp. Jag tycker att det är så mycket hyckleri och saker och ting som jag retar mig på så att det står mig upp i halsen. Vad är det för hyckleri? Ja, hyckleriet, det är ju framförallt det är ju det här mainstream media och alla de här lögnerna som vi hela tiden matas med. Vi matas med lögn efter lögn efter lögn och sen så är det aldrig någon som får svara emot eller säger någonting emot. Mm. Och ändå sitter mainstream media och pratar om demokrati och att man ska värna det fria ordet och sånt. Och sen när en kille som jag skriver en debattartikel nu om vaccinet till exempel. Just det. Jag skrev att vi som inte vill vaccinera oss för vi är misstänksamma mot vaccinet. Eller att det finns föräldrar som har drabbades av narkolepsi. Deras barn blev drabbade indirekt. Och det ena med det andra. Många människor av olika anledningar litar inte på det här läkemedlet. Och då får ingen av dem som är... virologer, epidemiologer, läkare som har en annan åsikt i ämnet komma till tals, va? Mm, okay. Och då står det mig upp i halsen för jag tycker det är så jävla hycklande. Och så skriver jag en debattartikel. Direkt är de på mig och smutskasta inte bara mig utan andra då som konspirationsteoretiker. Och du har hört allt det där. Jag har hört allt det här. Ja, det är tråkigt att det ska vara så. Och då menar jag på att man, då gäller det att andas. Och känna så här att vad kan jag göra här? Vad kan jag göra här?
Hur ska det här göras så att inte det blir censurerat och för folk inte ska tycka att man är en galen panna? Det är ju det som är hyllat inom standardkomiken. Mm. Att du sparkar uppåt, som det heter, va? Mm. Inte sparkar neråt. Men du sparkar uppåt då. Men du får bara sparka uppåt på rätt sätt. Mm. Du får inte sparka så du träffar pungkulorna. Jag har sett en roast med jag tror det var Glenn Hussein för många år sedan. Mm-hmm. Den här roasten på Berns. Ja, men det var ju... Nej, det var Glenn Hussein var ju, han var med i... Sveriges Television skulle också hitta på en roast. Just det. Och sen så var det roast på Berns, det var en annan kanal. Det var en annan kanal. Ja, ja, men det, men det är sånt där som man har ställt upp i då. Mm. Tycker du sånt är skoj då? Ja, men jag har ju varit med i många såna här lekprogram och suttit i soffan och varit sån här... gästs i det ena och det andra. Då. Nu är jag gäst hos dig. Yeah. Och jag tycker när kameran kopplas på så levererar man ju och säger i ett högt tempo så att folk ska tycka det är intressant att titta på. Mm. Absolut. Och jag vill ju också börja göra sådana här samtalsintervjuer som du. Mm. Och jag tänker börja göra det så småningom också. Med att intervjua. Jag skulle kunna tänka mig att intervjua dig. Ja, jag hade tackat jag direkt. Ja, precis. Jag vet att du har gjort det intressanta. Jag har sett med dina Palme-filmer och lite andra diskussioner med andra intressanta människor. Va? Mm. Och jag tänker göra det. Mm. Jag tänker inte krusa för andra tv-kanaler. Jag kommer göra någonting eget med kompisar och bekanta som är som jag. Mm. Det är min dröm. Och det är det som, om du frågar mig, vad ska du göra den närmaste tiden? Mm. Så är det det som jag tänker göra, att intervjua och uppmärksamma nedtystade människor, förtryckta människor som har kunskap, visdom och vill, de gör inget annat än och vill förmedla detta. Och jag säger, var det sannolikt att de skulle offra sin karriär, sin goda rykte och all sin erfarenhet och ljuga och ändå blir de nedsmutsade? Och det är för jävligt. Det är skrämmande och det är så fel och det är så falskt att människor med kunskap och visdom inte får komma till tals utan blir nedtryckta med härskartekniker och mobbing och det är brunsmetning och det är allt vad det nu är för någonting. Har du känt av allt det här? Ja, inte så speciellt mycket, för att det är lite grann så här som att hälla vatten på en gås när det gäller mig, va? Och jag är så trygg också med min familj, min sambo och min familj. De vet exakt vem jag är och vi älskar varandra så starkt. Mm. Så att det är ingenting egentligen, det är där man vill inte bli drabbad, man vill inte att de ska drabbas indirekt. Mm. Men det händer ju såklart, va. Vi bor i en bonhåla där det är många människor, alla känner alla. Och det är klart att man indirekt drar in sina familjer när man bor med folk och så här, va. Men visst, det är känsligt och också det som Dogge. Jag känner ju Dogge Doggelito väl då, va. Han säger det till mig, Peter, jag vågar inte prata om den här grejen. De gör så att du inte kan försörja dig. Och vilka då de? Det är liksom maktens elit på något vis. De som äger media och som på sitt vis äger företag. Låt oss kalla det psykopatiska globalister som vill utnyttja andra människors rädsla. Man sprider rädsla. Man sprider ångest och man totalt kör över med en agenda som en ångvält och allting upprepas så att det går hål i huvudet på folk, va. Och går du emot det narrativet då, Dogge säger det, om du går emot hela den grejen och pratar om det, om du punkterar det, om du drar ner byxorna på det, då innebär det att du till sist inte kan försörja dig. Du kan inte försörja dig. Du har en karaktär som heter Dragan. Ja, Dragan. Och du har kört Firalle. Är det inte ett problem också? Du har helt rätt där. Just den karaktären Dragan, det var ju en plastisch och en serieartad figur på hur en svenne ser på en invandrare eller svartskalle. Pälshatt, hår på bröstet, solglasögon, lite gigolo. Lite gigolo-stil, lite sådär med ett pimp, va. Kört svart taxi. Alltså allt det här gjorde han som var Svenssons före, vad heter det? Inte förebild utan tvärtom. Ja, tvärtom, ja. Va?
Motförhållandet. Men vad heter det? Inte förebild. Vad fan, kom igen nu. Det är du som intervjuar. Får vara snabb i huvudet nu här. Nej, men du vet vad jag menar. Svenssons... Nidbilder. Det var nidbild, va? Därför skulle han se ut så. Mm. Och då så bröt jag ju då och pratade som Dragan så här, va? Och det hade ju ansett som klart rasistiskt idag. Men det var inte det då? Nej, då var det inte då på 90-talet. I början på 90-talet var det inte det då. Första gången jag upptäckte dig var ju egentligen i julkalenderfiralle. Det är något av det sjukaste jag har sett. Ja, ja, då var jag ju den här karaktären Dragan, ja, som var taxichaufför. Och det var en julkalender. Just det. Och storyn var för ZTV då, en julkalender för ZTV. Att storyn var ju att Dragan skulle köra jultomten till Nordpolen. Just för han det. Skulle hem. Han hade blivit försenad och så skulle han... Så det var en road movie. Mm. Hem och Dragan. Men det hade ju ansetts som rasistiskt då. Sänds detta någonstans idag? Ja, det finns på YouTube-klipp. Man kan googla. Wahlbeck, Fyralle, Dragan eller Santa heter ju den karaktär som var tomten. Jag tänker på Bank Fyralle. Den kom ju ut på SVT. Ja, jo, när vi hade gjort den här julkalendern så hörde Sveriges Television av sig och ville göra en tv-serie. Och vi fick fria händer, jag och min kollega Mikael Eriksson. Mm. Och då sa jag så här att det skulle vara roligt att använda den absolut starkaste karaktären i hela mitt register. Mm. Det är ju Dragan. Och så ska vi sätta honom i en miljö som är oväntad. Så vi kan driva med någonting intressant och lite politiskt. Och då knäckte vi det här att det skulle vara i en bank. Så att man sätter... Du vet, du kan göra en tv-serie om en Finlandsfärjan. Mm. Eller en sjukhus har man sett många tv-serier om. Mm. Eller hur? Och nu, men man har ju inte sett en tv-serie om en bank, va? Och då var det meningen att den här figuren Dragan skulle bli bankchef. Mm. Det blev han också ju. Och så skulle han egentligen driva om ekonomin. Om räntor, inflation, om att låna pengar. Att det kom in folk som ville låna pengar. Mm. Vad skulle de ha det här till och så vidare då? Och så vidare. Det var ju långt innan det här mobiltelefon och Facebook och allt det där fanns. Idag jobbar man ju på ett annat sätt. Men det var ju en lyckad tv-serie. Så Sveriges Television beställde. Och så blev det då i den här banken. Då. Den här banken, var det så att Dragan hade ärvt banken? Jo, nej. Han hade räddat livet på en förmögen man. Den här förmögna mannen ska tända en cigarr och så ska han dricka konjak samtidigt, så börjar han brinna. Och då kastar Dragan honom i hans inomhuspool för att han brinner. Och då säger han då, Harry heter den här rike mannen då, du har räddat livet på mig, Dragan. Du ska få banken i Kvibille. Och så kommer han dit, Dragan, och vill titta på de här 400 miljonerna som ska finnas i bankvalvet. Och så går han ner då. Då ligger det bara 2 miljoner där. Och då säger han, vad är alla andra 398 då? Ja, men de finns ju bara på pappret, herr Dragan, säger bankchefen då, va? Va? Men om någon kommer vill låna 12 miljoner till en traktor. Ja, men han lånar ju aldrig pengar. Han lånar ju bara på pappret. Vi har ju bara pengarna på pappret. Och sen så tar vi ränta på det som vi egentligen inte har. Och det är så vi tjänar pengar. Vi har inte pengarna, men vi har dem på pappret. Och så tar vi ränta på det som vi egentligen inte har, herr Dragan. Det är så vi tjänar pengar. Och då säger Dragan, du är en geni. Du är en geni. Det här är folkbildning. Ja, det var ju det. Det var ju det. Det var ju det. Det var ju det. Men sen så blev den lite vimsig och tramsig i den tv-serien. Så att vi nådde aldrig riktigt ut med det här politiskt dolda budskapet. Är de här manusen på något sätt, hur mycket är improvisation? Ja, just när det gällde hela det projektet med Sveriges Television så var det inte så mycket improvisation. Utan där var det nästan för lite improvisation. För det var ljudtekniker och det var ljus och ljud och filmarbetare och sånt. Så att där fanns inte, det var liksom inte upplagt för improvisation. Utan det var att alla skulle gå hem klockan 4 då. Vilket jag upplevde som mycket hämmande. För så hade vi aldrig riktigt jobbat. Fackligt avtal. Ja, typ. Ja. När vi var ute på det som heter location. Mm. Då var jag tvungen att åka hem en timme i förväg för att ljudteknikern, han skulle vara på
han skulle vara tillbaka klockan 16 ifrån utgångsplats enligt avtal. Men så kan man inte jobba med att hålla på med improvisation. Nej, man kan inte jobba så överhuvudtaget egentligen, för det är väldigt hämmande konstnärligt, men ja. Så var det i alla fall. Men hur känns det att jobba under sådana förutsättningar? Nej, det är bara att gilla läget. Man kan inte göra någonting. Så nej, men du har idéer. Helt plötsligt bara talar de om att nu är klockan 4. Ja, det är fruktansvärt. Så är det. Och sen ska du försöka vara... Har de idéerna med dig till morgondagens inspelning? Ja. Nej. Och starta där som du hade tänkt avsluta under gårdagen? Ja, så är det ju. Men det vet vi, du och jag som har varit med på filminspelningar och sånt, det är ju väldigt, väldigt exakt, va? Mm. Alltså att man spelar in allting i en lägenhet, alla scenerna med alla de kläderna, skådespelarna, det gör man i en dag. Mm. Sen kan det ju komma långt senare i filmen eller före och sånt. Ja, man klipper lite. Man klipper ihop det så att det är ju taktik, va? Mm. Och ekonomiskt också. Ja, ekonomi, så att det handlar ju... Ja, så en dag kan du både sitta och skratta och gråta. Men Dragan, just den karaktären, att om vi nu tittar tillbaka på det vi pratar om, är väldigt intressant företeelse att det är på 25 år. Då kan det politiska landskapet och landskapet ute i bygden så att säga ändra sig på sådant sätt att en sån rolig och överdriven figur som Dragan som jag spelar anses rasistisk. Då va? Och det har ju till och med Magnus Betnér, han hade någon analys av det, att man kan inte prata om muslimer och sådana saker för att de är så utsatta, tycker han då. Att invandrare generellt, att det blir tycka synd om det här, va. Det är det här godhetsknäkeriet också, att man ska tycka synd om dem. De är ju flyktingar, det är invandrare som har kommit hit, de har det svårt, de bor eländigt, har svårt för att lära sig språket, kommer utifrån. Så då ska man inte skämta om dem. Och det kan man ju förstå på något vis. Och det är ju bara att acceptera. Att sen jag skiter i det. Och ändå kör Dragan. Det gör jag ju lite grann för att invandrare med humor tycker han är rolig, Dragan. De älskar ju Dragan, va. Och många tycker att det är... Så Dragan är ju en slags Borat. Fast en svensk företeelse så. Borat, du vet, jag den vet här amerikanska komikern, han, det var ju fast på engelska så. Mm. Nej, Dragan, han har jag ju använt också, Dragan har jag ju använt lite grann för att föra fram mina egna politiska åsikter som inte man egentligen kan säga. Dragan, han har sagt jävligt vassa politiska saker. Dragan har en låt. Den karaktären, den sjunger en låt som heter, det finns en Music for All 2, den har jag hemma. Den skivan, ja. Där finns det ett spår där Dragan sjunger om, där han riktar sig mot bankerna. Det är en jävligt vass text som handlar om att det är bankmaffian och hela deras sätt att utnyttja människor just med räntesystem. Mm. Och det här är också då att de gör enorma vinster varje år. Alltså. Vi snackar 30-40 miljarder i kvartalet. Och på de här, för att folk ska få tak över huvudet. Om vi nu generaliserar då. Det sjunger Dragan en slags hiphop-låt om. Mm. Där man hör taxin i bakgrunden. Den är väldigt bra den låten. Så. Så egentligen så är du väldigt noga med att försöka tala om att vi ska leva i ett rättvist samhälle. Ja, jag tycker att lite folkbildningsideal, det har jag haft utifrån mina åsikter. Mm. Utifrån mina åsikter lite. Och det är det jag menar, att det kanske folk retar sig lite på. Du kan inte bli folklig då. Nej. Men du slås lite grann för den lille mannen. Ja, jag tycker att jag vill gå så långt och säga att det skulle vara förbjudet att tjäna pengar på andra människors arbete. Alltså en småföretagare som har 4-7 anställda, 12 kanske, 20 anställda som sliter häcken för sig, som kanske har gjort en uppfinning, som är en bra ledare, hjälper folk och är en bra människa för sina anställda. Han ska ha mer lån. Det är ju inte det att han utnyttjar de andra, för han får ju kanske max dubbel lön för att han sliter dubbelt så mycket. Men när vi snackar om sådana här stora globala företag där man har tusentals anställda och hela tiden pressar priset
och flytta sina fabriker kors och tvärs där det finns billig arbetskraft för att man ska tjäna så mycket pengar på dem som möjligt. Det borde vara förbjudet. Men tvärtom, det får du priser för. Det kan du få Nobelpris för. Du blir belönad för att du har gjort dig rik på andra människors arbete. Är det inte så i filmbranschen också? Filmarbetare då med att de blir utnyttjade för att de drar kabel och sätter upp kulisser. Absolut. hur långt ska vi gå? Men visst, det där är ju en filosofisk diskussion. Absolut. Det hinner vi inte diskutera nu. Nej. Men jag tänker kanske att regissören och den som har skrivit manuset. Mm. Jag tycker att Ingmar Bergman ska få lite mer pengar än Jarl Kulle. Skulle du kunna tänka dig och har haft en roll i någon Bergman-uppsättning? Ja. Har du något favorit? Ja, det är klart jag hade velat. Det hade ju man, det är det någon karaktär velat. Som du hade... Nej, men om du tittar på den där Fanny och Alexander så hade jag ju kunnat spela till exempel den där prästen som Jan Malmsjö gör. Just det. Det hade jag kunnat spela mycket, mycket bra. Lika bra eller bättre? Nej, inte bättre. Absolut inte bättre. Inte bättre. Jan Malmsjö, alltså det är ju ett mästerverk. Hela den filmen är ett mästerverk. Ja, det är från början till slut bland det bästa som någonsin gjorts. Men det är där du skulle kunna tänka dig att passa in. Men jag kan tänka mig mer sådana här David Lynch-filmer. Det var ju väldigt, jag var väldigt påverkad av den här trolska miljön som David Lynch. Mm. Och den här svarta humorn som ligger som en undertext i allting. Mm. Det är mycket humor i hans filmer. Mm. Men upptäcker man det, tycker du? Va? Tycker du att man upptäcker? Om du själv har humor så upptäcker du det. Mm. Så är det ju alltid, va? Att man måste själv ha humor för att kunna se humor, vara humoristisk och en glad människa och en nyfiken människa. Det är det jag menar också som är, det måste vara drivkraften, speciellt för en journalist. Alltså jag kan inte begära att alla ska vara grävande journalister. Men om vi nu går tillbaka lite grann det som vi pratade om här, va? Drivkraften måste ju ändå vara, det fick jag lära mig i skolan, att man skulle ta saker och ting med en nypa salt. Och att man fick höra det här som Voltaire, vad de tjatar om det där. Jag skulle kunna dö, jag håller inte med dig om dina åsikter, men jag skulle kunna dö och slåss för att du ska få säga dem. Precis. Mm. Och vad de tjatar om detta, dessa jävla ynkryggar. Till fega journalister som smiter runda och inte lyfter på stenarna. Det är inte billigare att tanka här. Är det någonting som du... Ja, det är en gammal sketch. Ligger den på YouTube eller? Jag har hemma på DVD. Ja, jag har på DVD. Ja, men, nej, men det är inte billigare, sa du. Nej, men det var så här. Det var så här, när jag var ung då, va? Mm-hmm. Så var vi ute på stan och bara gjorde löjliga sketcher. Mm. Där jag tog på mig en peruk. Och en brun skjorta. Och så hade jag någon sån här... Mikrofon med en stor moff på sån här, för att den skulle blåsa i den. Mm. Och den karaktären hette Kurt Klagan Olsson, tror jag. Mm. Det var liksom Kurt Olsson, fast en klagare. Mm. För jag tyckte ibland att han, den här Kurt Olsson-karaktären, var lite klagare. Mm. Och då tänkte jag liksom att nu ska jag göra en som klagar ännu mer. Så vi åkte runt och klagade på saker och ting. Mm. Och han har ju någon harang också där han skäller ut Expressen. Och just sen, det. Och sen kalla så, inte Expressen för hotidningen. Ja, precis. Så, kalla inte. Ja, precis. Och sen så vid någon lastbil med Coca-Cola. Just det stod Coca-Cola på. Och då tyckte han den här klagan då som han hette att hur kan ni dricka Coca-Cola för att förstår ni inte att det kommer från sockerbetor? Och sockerbetor måste man konstgödsla. Mm. Och de tar all näring och marken. Och det är utav så här mycket sockerbeta. Det stämmer ju också. Mm. Alltså utav en sockerbeta som är så här jävla stor så får du typ 3 sockerbitar och sånt. Mm. Efter enorm energiförlust. Mm. Det kostar ju några enorma mängder pengar. Mm. Att ta ut vätskan ur den här sockerbetan. Mm. För att få fram sockret. Mm. Och som sen bara är helt värdelös produkt för det gör människor sjuka. Exakt. Men hävdar ju då Dragan lite senare då i den här tv-serien att det är det du vill. Du vill ha människor sjuka. Och det kan vi ju säga också utan att egentligen generalisera att återigen om jag nu låt säga att
jag har, tror du verkligen, låt säga att jag ringer till Svenska Vetenskapsakademin och Sveriges Television och säger så här: hallå, jag är läkare, jag kan lösa cancerns gåta. Jag vill ha en presskonferens, jag har löst cancerns gåta. Gör som jag säger så kommer ni aldrig få några cancerfall. Det är i alla fall inte av ärftlig cancer och så vidare, men jag kan lösa cancerns gåta då. Jag tror faktiskt att jag hade nog inte levt i många veckor till. Alltså. Och så här, jag hade 3 veckor på mig att säga det. För att du förstår vilka miljarder den som löser cancerns gåta och kan göra det ordentligt. Hur farlig är inte han? Inte bara för de som levererar alla de här maskinerna, utan alla tabletterna. Det är ju big, big business. Men då säger andra då: ja, men det där du säger, det är konspirationsteorier. Men vem ska jag konspirera emot? Vad är det för konspiration? Vad är en konspiration? Nej, vad är en konspiration? Det kan vi diskutera en annan gång. Och sen har vi konspirationsteorier. Ja. Man kan bli anklagad för allt möjligt, bara för att man är i motsats. Men Dragan, vet vad han svarar på det? Den här karaktären Dragan med mustaschen och pälshatten, som är den här jogogubben då. Han säger: jag måste generalisera för att komma fram till en kontenta. Det är för att ta bort allt runt och gå rakt på sak och svår. Därför jag går generaliserar. Och för fokus. Ja, för fokus. Mm. För skippa skitsnacket och gå rakt på sak. Mm. Nej, det handlar om det som man säger. Pengar, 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 pengar. Och då pratar vi om människor som är så förmögna att de har ingen empati, känslor, det är döda väsen. Mm. Och tack vare att de är det så har de nått den positionen också. Och tillsammans blir de en klubb som har den här makten på den här planeten just nu. Det har gått på 150 år. Sen den industriella revolutionen och sen så lite till. Och sen har de skapat sig sådana superförmögenheter att det är helt häpnadsväckande. De här superrika, om de och deras företag betalar 40 miljarder dollar i någon form av rättegångskostnad eller att de förlorar för att de har smutsat ner mexikanska golfen med råolja. Det skiter de i. Mm. För det är småsummor. Det tjänar de per dag. Så man undrar ju var pengarna tar vägen. Var tar alla de här pengarna vägen som de tjänar? Om vi nu går vidare och pratar om filmbranschen. Har filmbranschen någon makt? Har film och teater någon makt i ett samhälle? Ja, om du tar en kille som han Ruben Östlund. Mm. Om han skulle välja att ringa mig och säga det att nu har jag sett en intervju här med som har gjort med Thomas Jutanäve. Du har ju helt rätt, Wahlbeck. Kom hem till mig i Göteborg så sätter vi oss ner och gör ett manus. Han har ju varit inne lite på såna här politiska filmer då och lyckats få dem till och med att vinna priser på dem då, va. Han har ju skrivit såna pjäser, så att det är klart att man med filmens medium kan göra väldigt, väldigt mycket. Det är ju lika lättarbetat som om du blir motarbetad, för att det är så lättarbetat och så litet. Så det är ju lättare att smutskasta och sänka människor här. Om vi tar och tittar på svensk skådespelare lite. Den lilla skaran, är det de som tar hand om alla filmjobben och de som tar del? Ja, det ser du väl att det är samma nyllen i rutan hela tiden ju, på olika filmer. Det är ju en 30 skådespelare max som valsar ut och in ju. Det är ju som en slags inavlad ryggdunkarelit som går ut och in då, va. Du menar det? Ja, men det ser du väl. Du sitter och zappar mellan kanalerna. Mm, mm, mm. Så är det ju någon som spelar bror i någon tv-serie och sen så slår du över till den kanalen, då är han pappan i den. Det är ju samma, och de ser ju oftast likadana ut. Det är ju inte sådär plastiskt att de spelar någon jävla förfrämdomsteater. Vad beror detta på? Att de är inavlat, att den här kultureliten dunkar rygg och inavlas. Vad det beror på är för att jag tror att alla vill göra det bekvämt för sig. Sen har man en förutfattad mening. Det var det jag hade sökte det ordet innan. Förutfattad mening. Man har en förutfattad mening också att det är bäst för Svenne Banan att de ska kunna känna igen sig
och att en filmstjärna blir en filmstjärna, va? Det vet du väl, du ser väl att det är samma människa ut in. Ta han Johan Reborg, den här killen här, Johan Reborg. Han är ju med i varenda jävla produktion. Man undrar ju, har han ingen familj att komma hem till? Det är ju det första man tänker när en människa är med hela tiden i varenda jävla produktion. Dessutom hinner med olika tv-soffor och vanliga jobb. Så tänker man ju så här, det första jag tänker är att det måste vara en väldigt olycklig familjesituation. Att inte ha en lycklig, alltså att när man inte är hemma någon gång, varför vill man inte komma hem? Det är det, när jag ser sådana här skådespelare som är med överallt och jobbar hela tiden. De måste vara väldigt olyckliga i sina familjeroller. För det jag vill är att komma hem till min familj så mycket som möjligt. Det är ju prio ett, det är där jag vill vara. Jag vill ju vara hemma mest, sen någon annanstans. För att jag måste. Ser du skådespeleriet som ett måste då? Nej, men som stand-up comedian ser jag ju som ett måste. Det är ju det, det är ju väldigt roligt att vara stupkomiker. Det är ett jävla slit att ta sig till olika platser och du ska vara inställsam och du får alltid en klump i magen. Hur ska det gå? Vad är det för publik? Är ljudet bra? Ljuset bra? Vad kan jag göra här? Hur ska det här gå? Du har rest, du har bott på hotell, du är ensam. Utlämnad. Du är utlämnad, du har ett pris på ditt huvud, du ska vara rolig dessutom. Det är kravet. Det är kravet och det är jobbigt. Känns det som att man är en liten kaka till kaffet? Ja, precis. Man är en clown till kaffet. Clown till kaffet? Ja, man är en clown till kaffet. Men när man väl slår på scenen och man märker att det börjar gå bra och att du har folk med dig och du får några skratt och du ser någon som lyser med sina ögon av nyfikenhet och vill lyssna och ta sig till det här, då går ju det här gamla cirkushästen i, man blir som en gammal cirkushäst som kickar igång och vill göra trick, eller hur, va? Hoppa genom brinnande ringar och sånt. Har du gjort det någon gång? Nej, men jag har sett många hästar fastna i brinnande ringar. Oj, det var inte roligt. Alltså komiker som gör bort sig, va? Komiker som inte lyckas, har jag ju sett. Hur ska man göra för att vara en lyckad stå-upp-komiker? Jag tror att man ska börja med att presentera sig för publiken lite grann, vem man är. Jag tror att publiken vill lära känna dig lite grann. Prata om dig själv lite grann. På vilket sätt? Bjuda på dig själv, helt enkelt. Det gäller ju alla artister. Man måste kunna bjuda på sig själv. Vad tror du att de vill höra om du ska upp på scenen? Vad är det de vill höra? Vem? Nej, men de vill nog höra lite om mig. Och vad brukar du säga? Omvärldsanalys och mina reflektioner på saker och ting som jag tycker är kanske absurt eller konstigt eller fel. Det tror jag ju. Stå upp är din grej egentligen. Och när det gäller vanlig teater och vanligt filmande, var vill du vara någonstans? Jag trivs nog i att göra reportage, va? Reportage? Ja, reportage. Att göra lite reportage om sånt som jag tycker är intressant och som jag själv är nyfiken i. Då är man ju någonstans en programledare eller en intervjuare, en roll, en karaktär. Du spelar ju en roll. Som en slags reporter på stan eller reporter och åka hem till någon. Ungefär som den rollen du spelar nu på något vis. Och så ändå kanske filma av någonting som är viktigt och som är intressant och som är eller historiskt. Någonstans där trivs jag som bäst på något vis. Är det där du kommer att vara också? Ja, det jag hoppas kunna vara där. Och det kan jag säga också att folk får gärna höra av sig till mig eller dig om de har tips på människor som jobbar i det dolda och aldrig får någon uppmärksamhet men som sitter på väldigt mycket kunskap. Och som har något viktigt att komma ut med. Hör då av dig till dig eller mig. Är det någon roll i världshistorien som du skulle vilja ha gjort? Ja, men det tänker man väl kanske. Just den här Game of Thrones. Den här Game of Thrones, den här riddar.
som handlar om medeltiden. Så där skulle jag vilja vara någon sån här riddare. Med sån här rustning och bära någon stort, någon kung som hade något problem på något vis. Jag tror jag skulle kunna spela en sån här lite kunglig gestalt. Vikingakung? Nej, det är lite för muggigt för mig på något för vis. För muggigt? Ja, det är lite för... Det är för mycket djur och lera. Nej, jag vill vistas i sådana här stora slottssalar. Och så ska det komma några sådana beduiner. Och lämna fram någon sån kroksabel i guld och sånt. Och så ska jag säga... Okej, jag förlåter dig. Jag förlåter dig. Få hit kroksablen. Och guldet. Och guldet. Sen så... Så ses vi till festen sen, då ska vi dricka vin. Ja, men sen är det en massa andra roller. Det hade varit kul att spela. Det hade ju varit kul att spela någon sån här... kanske dubbelspion. Kanske någon sån här... Kim Philby. Det hade också varit kul att jobba med smink, så som Robert Gustafsson gör nu i den här filmen. Där han är den här... I Palme. I Palme-film. Han som... Från som, Thomas Petterssons bok... Nej, jag tänker. Som ligger till grund för den senaste filmen. Jaha, nej, men det är ju han, den här hemliga mördaren som, alltså, det är ju han som har mördat Palme. Enligt svensk polis och Palmeutredning så gör ju Robert Gustafsson nu den här, den hemliga Skandiamannen. Ja, Skandiamannen, ja. Skandiamannen är den, enligt svensk polis och Stefan Löfven, dåvarande statsminister, och Palmegruppen, de kom fram till och dömde och har pekat ut Skandiamannen. Nej, de har inte dömt honom. Nej, de har inte dömt honom, för det kan man inte. Men det är han som han är misstänkt. Han är Palmes mördare, enligt dem. Sen, det kan du kan det här med. Jag har sysslat lite grann med de här frågorna. Du kan ju med. Sen om det inte är han, det är din åsikt. Mm. Men staten och samhället, de kommer driva igenom det i historieböckerna. Att han är dömd. Ja, att han fick det, ta på sig det. Men det skulle vara roligt, menar jag, att göra så som de bygger en sån mask som de just gör det. På Robert Gustafsson. Ja, just det. Ja. När man sätter på sån här massa tjock smink och sånt. Mm. Att bli en annan gubbe. Mm. Det hade ju varit roligt att spela någon sån. Men du blir väl en annan gubbe när du står på scen? För ja, det är väl inte bara dig själv? Jo, det är det som jag säger. Man tar ju på sig en mask och man är en speciell karaktär. Det är ju det man är. Mm. Det är klart att man gör det på något sätt. Är detta en slags katarsis för att rensa någonting från någonting annat? Ja, det säger man ju att skådespelare så där. Det är ju det här hävdelsebehovet. Att man vill hävda sig på något vis. Och det, där är vi ju nu tillbaka där vi började det här samtalet med klassens clown. Va? Att man är klassens clown för att man vill... Jag var ju strängt uppfostrad. När jag kom till skolan så var det ju som en ventil. Ja, du vet, utåtagerande så här, ja, bla bla bla. Man skulle göra var den här spelevinken då. Man hamnade i slagsmål och man raggade brudar och var allmänt busig. Det är för att få uppmärksamhet. Och sen var det då att det förvaltades till skådespeleri. Där man, skådespeleri är ju någonstans ändå att det är en vuxen lek. Du ska vara en annan. Det är ju det du leker framför tv när du är lite eller i spegeln. Att du tar på dig cowboykläder så är du en cowboy. Och indianer. Och indianer eller du är riddare eller någonting. Det är att du leker ju. Mm. Så teater och konst generellt och film också. Och även tv, det är ju lite grann, det är ju någonstans en lek. Det är en vuxen lek. Den är kontrollerad. Mm. Och journalistik också. Det är ju någonstans att man jobbar med människor, ut mot människor. Och att när de då inte är pigga och glada och nyfikna, då ska de ju inte jobba med media eller någon konstform överhuvudtaget. Alltså. Det är ju som jag var på Valands konsthögskola i Göteborg. De fostrar ju framtidens filmare i Göteborg. Ligger i Göteborg, precis vid Vasagatan. Valands film- och konsthögskola då. Jag var där för jag medverkade i en sån här regissörerna gör ju lite olika filmer sista året. Mm. Så var jag med som skådespelare där. Jag spelade en programledare.
Och den miljön och de människorna som var där, jag tänkte, herregud, är det här framtidens filmregissörer och filmmanusarbete som ska jobba med svensk film, va? För något mer avkönat och fängelseliknande, det har jag sällan skådat alltså. Hur menar du? Ja, det var helt avsexuella människor. De var könlösa. De var mentalt in i själen gråa. Små möss som jag blev förvånad över. Hela miljön var som ett sjukhus fullt med lås överallt. Är detta något göteborgskt? Ja, Göteborg, nej, det vet jag inte. Jag vet inte vad det är, men jag menar att sådana här konstnärliga, när man väljer att jobba med konst och film och sånt, då ska det ju vara fest och färg och glädje och galenskaper. Men jag tror också att det är mycket att den moderna tekniken låser ju också människor i den här formen på något. Det är så mycket, det blir mer och mer teknik på något vis, va? Digitaliseringen och sånt där. Kommer detta att påverka din konst? Ja, det gör det på så vis indirekt att jag, när jag då gör min egen konst och gör tavlor och sånt, vilket jag har sysslat med 30 år. Parallellt hela tiden har jag målat tavlor. Jag har sett fantastiska saker. Det är för att, och då vill jag vräka loss och bara kladda och göra någonting crazy. Som är som en käftsmäll. Därför att det är det jag vill se i den här ganska organiserade grå vardagen som är så standardiserad. Alla är lite räddhågsna och stöpta i en form. Där vi hela tiden matas med samma information. Då vill jag att mina tavlor ska vara en käftsmäll i hela den här geggan av likvärdighet på något vis, va? Så känner jag lite grann. Så ju mer sånt där jag möter i min vardag, ju mer explosiv och förbannad blir jag på något vis. Och detta där förtryckta. Människor som är förtryckta, räddhågsna. Märker man detta när man tittar på din konst, menar du? Nej, det kanske man inte gör, för att man är ju inte helt jävla man kan ju inte bara kladda ner vad som helst. Det måste ju ändå funka lite om det ska finnas en köpare. Jag kan ju göra tavlor som bara ställa på kammaren, men jag tycker själv vad bra, nu har jag fått utlopp för mina grejer, men det har jag inte råd med. Utan jag målar och gör tavlor som ska kunna funka i sånt här hem. Just i sånt här, i sån här miljö, funkar ju sjuk konst. För det blir som kontrast till det där lite vackra, stillsamma. Hänger man då upp en tavla där som är helt utflippad, då blir den ju en väldigt bra kontrast till det här med slicka på något vis, va? Kan man betrakta din konst som modern konst? Ja, det är väl någonstans en slags modern konst, postmodernistisk modern konst på något vis. Det får man nog ändå säga att det är ju modern konst. Men det är som jag säger, att jag vill inte bara att det ska vara helt abstrakt. Det var som jag brukar säga, som jag skulle säga här, att jag var på konstmuseum, så står det några damer och tittar på en tavla så här, och det är bara totalt kladd. Det är alltså så här icke-föreställande totalt kladdkonst, jävla abstrakt, bara ett kladd, va. Och så står några damerna och säger, ja, jag förstår mig inte på modern konst, säger hon då, den ena damen då. Jag förstår mig inte på sån här modern konst, och så säger jag, men det finns inget du ska förstå här, damen. För du föreställer ju ingenting. Utan det här är ju en känsla, det är ett språk på en annan nivå. Det är intressant med konst. Att vi som mänskliga varelser kan acceptera någonting totalt icke-föreställande som bra. Och att det ger oss någonting trots att inte vi kan förstå det. Utan det är en känsla som har med historien också att göra. Den moderna konsten är ju bara 150 år gammal. När impressionisterna började kladda. Munk och de här grabbarna. Sen blev det abstrakt konst och absurdistisk konst och kubistisk konst med Picasso och sånt. Nu är vi inne i där du, allting kan vara konst om du presenterar det som konst, va? Så det där kan vi prata om hur mycket som helst också. Men modernt är det ju i alla fall på så vis att det har ju inga tekniker eller någon skicklighet, utan det baseras ju på en slags kladd, kan man ju säga, fast det är organiserat kladd. Det är lite föreställande grejer. Och att det ska funka hos en köpare, då tycker jag att det känns bra. Kan man beställa konst av dig
där någon annan sätter upp ramarna för hur ett verk ska se ut? Ja, jag får sådana beställningar ibland, men det blir aldrig bra. Det blir aldrig bra. Jag har fått en beställning nu av en finansman som jobbar med Bitcoin. Han har det lite grann som en hobby. Han är finansman, han köper och säljer företag och aktier. Han har köpt lite tavlor av mig. Och som sidoprojekt med alla sina pengar så investerar han i Bitcoin och sådana här e-valutor då, va? Och då har han sagt att jag vill gärna köpa, och jag har fått ett bra bud på ett pris på att göra en sån här Bitcoin-tavla. Och jag vet att den kommer inte bli bra. För ingen av de tavlorna, beställningstavlorna, har blivit bra. Men jag ska ändå göra det så att han blir nöjd, för jag behöver pengarna. Men sådana beställningsverk, det blir aldrig oftast speciellt bra. Ja. Gäller det, är det någonting som gäller generellt för de flesta konstnärer? Nej, det beror på hur skicklig du är och vilket tålamod du har. Och hur mycket du kan. Mm. Om du är duktig på att måla av och måla porträtt till exempel. Du får 100 000 för att måla av en sån bankgubbe. När han sitter med sina medaljer och sånt. Skulle inte du kunna ha en egen Bitcoin-guide som hade kunnat vara riktigt häftig? Jo, jag är jävligt bra på Bitcoin. Ja. Jag säger bara köp. Ja, men då kan du bara skriva köp på en tavla och så en signatur. Sen är det klart. Ja, väldigt, väldigt bra. Det är väldigt bra. Finns det någonting i teater och filmbranschen som du skulle kunna peka på som inte har varit så roligt i ditt liv? Var något kort? Nej, men man har ju varit med i en del olika såna här gäster i olika tv-program där man har gjort bort sig, sagt dumma grejer som gäst, och sen så har man ju haft dåliga roller som inte man har kunnat förvalta eller göra någonting av, som har blivit dåliga och pinsamma. Det är ju klart att det är så, va? Mm. Många jonglörer och sånt, det gör ju alla. Mm. Det är ju som att sätta på en Roxette-platta ifrån 90-talet då. Jag vet inte hur många Per Gessle har gjort. Mm. Men det är ju inte mer än 3-4 låtar på varje skiva som är bra. Resten är ju utfyllnad. Mm. Det är sant. Det är sant. Ja, men så är det för de flesta. Mm. Eller hur? Det är rätt mycket utfyllnad som man men gör. Men kanske på en högre nivå? Ja. Eller en lägre? Ja, det är... Jag har gjort mycket utfyllnad såklart. Jag har gjort sådana här informationsfilmer och sånt där åt företag och olika kampanjer och sånt som inte har varit bra såklart. Mm, mm. När man har bara varit en marionett eller en bricka i ett större spel. Mm. På något vis sådär, va. Ja. Men sen är det sånt som man tycker var kul också. Jag gjorde ju en reklamfilm för läskedrycken Mer. Den här utan kolsyra. Just det. Way back. Där jag skulle vara ståuppkomiker. Och det var ju då när de körde den kampanjen, man fick ju inte kolsyra mer. Just det. För det var ju häda att kolsyra mer. Det skulle man absolut inte göra då. Och så är jag slupkomiker som drar ett skämt om att ja, du vet att du är ungefär som går förbi en mattaffär och det inte står rea. Ahaha. Och det är ungefär som att man skulle kolsyra mer. Och sen så bara det helt tyst i salongen då. Fast stämningen är på topp. Och så tystnar alla då. Ja, men fattar ni inte? Kolsyra med, det går ju inte. Och så dog alla då. Det var rätt roligt ju. Den kommer jag faktiskt ihåg. Det är lite sådär. En annan reklamfilm som jag minns var rätt roligt också, ska jag berätta för dig. Det var när Echo lanserades i Sverige. Så de var den danska skorna? Ja. Den Echo var ju att det var en soft sko. Mm. Så att den här danska mjuka skon, den var ju väldigt soft. Men inte snygg? Nej, det var inte de första var ju inte. Nu ser de ut som vilken sko som helst. Idag, ja. Ja, idag. Men när det skulle introduceras på den svenska marknaden så fanns det en modell som heter EcoSoft. Och då var jag någon form av forskare som satt så här med en kille där och en kille på den sidan. Och så satt jag så här och tittade in i kameran och sa så här: det här är mjuka sköna EcoSoft. Och det här är en helt vanlig sko. Nu ska vi se vad som händer om vi drämmer den här skon i huvudet på den här personen. Boink. Och så svimmar han ju naturligtvis, för klacken var ju hård, va. Och det här, nu ska vi se med den här gentlemannen. Så tar jag den här då, boink, boink, boink. Och då bara satt han ju kvar då.
ungefär som mer. Boink, boink, boink. Ingenting hände. Nya, sköna, härliga Echosoft, va? Så skulle det varit. Jag tittar in i kameran. Men jag gjorde så här istället. Nya, sköna Echosoft. Och så sitter jag så rakt fram. Då ringer han regissören. Vi får göra om hela filmen. Danskarna vill inte att det där att du tittar upp mot himlen, för det kan störa de religiösa som ser reklamfilmen. Det är mycket att tänka på. Så vi fick göra om alltihopa igen. Han regissören tyckte det var skitbra ju. Ja. Att jag liksom en himmelsk skova. Men nej. Nej. Men du hade tittat ner istället. Båda de här två statisterna fick samlas en gång till och jag fick dubbelt betalt. Om du hade tittat ner då så hade det kanske blivit samma grej. Ja. Nya, sköna Echosoft. Till och med djävulen vill bära det här. Djävulens favoritsko. Ja. Ja, djävulen bär alltid Prada. Eller han gör det. Ja. Om det är en han, hen eller vad det nu är för någonting. En hen. Jag träffade någon sån här. Jag var någon skulle vara med på någon vinprovning. Och den som var restaurangchef för den här vinprovningen på det här slottet där det här begav sig. Det var första gången jag mötte en hen. Jag lovade, man kunde inte se om det var en hona eller en hane. Är det viktigt? Nej, jag vet inte. Men jag tycker ju att det är typiskt en sån sak som jag tycker att det går till överdrift. Mm, mm. Eller hur, va? Men att spela sån här lite fjolla och sånt, du skulle spela en fjolla jävligt bra. För då hade det blivit väldigt roligt att titta på. Du skulle rört dig sådär, haft en bra regissör och varit sminkad som en tjej. Och gått på liksom sån här sexklubb som en sån här transa. Det hade du gjort jävligt bra. Jag ska lära dig att det kanske kommer någonting 2022. Jaha. Spela huvudrollen i en sån transa. Transafilm. Ja, det har varit roligt. Vi kanske kan göra någonting själva. Ja, men det är det som jag säger. Det hade varit roligt att utnyttja dig och dina skådespelare. Att du är nyfiken på skådespeleri. Jag skulle kunna regissera dig bra, tror jag. Det roligaste med oss två är att vi träffades via en gemensam bekant för många år sedan. Ja, jo, det gjorde vi. Ja. Och då lärde vi inte känna varandra så väl. Och... Jag var med där på en middag en gång. Jag fick inte en syl i värdet på 1,5 timme. Jaha. Alltså, var det bara du och jag? Och... Nej, det var den där kompisen och någon stycken till också. Ja. Jag glömmer det aldrig. Jag tänkte ställa några frågor, men du hade mycket att berätta. Det är som jag brukar säga, du vet det här munlädret som du ser här, det är sånt du kan liksom polera bilar med om du inte har sämskskinn. Jag ska ta med dig nästa gång. Du kan ta lite av Peter Wahlgrens munläder och liksom gnugga bilen med. Det har vi en ny produkt. Peter Wahlgrens munläder, nu snart i varmans bil. Ja, 49 kronor. 49,90 så kan du putsa hela bilen. Finns inget mer så tåligt och lättarbetat. Plus moms och porto. Ja, precis. Var ser man dig någonstans 2022? Det vad som kommer nu det här året är ju att jag ska försöka då, som jag sa innan, att runda de här traditionella tv-kanalerna. Det finns ingen anledning, och det kan jag säga, om det finns fler kulturarbetare, skådespelare som skickar in programförslag till de här produktionsbolagen och till andra sådana här tv-kanal och tror att ni ska ha någon framgång där med att pitcha inför de här människorna, så bara lägg ner det. Det har jag insett nu för 2-3 år sedan, och alla mina programförslag har blivit, jag har inte fått svar ens på dem. Både inom radio och inom tv. Så nu ska jag försöka förvalta dem på annat sätt. Och jag söker finans på annat sätt. Och sen så får det helt enkelt bli medborgarbetalt. Eller att det är följare eller prenumeranter. Om de tycker det är bra och vill se mer så får man prenumerera och betala. Det är det enda sättet att kunna skapa sådana här produkter. Om man nu tycker att jag är rolig eller har någonting att berätta. Mm. Så att det är där du ser mig 2022. Det jag minns nu av den tiden som har varit, i alla fall de sista åren. Jag hörde din röst i Karlavagnen. Hur många år var du jobbade där?
Ja, det var nog 4 år, något sånt. Var det skoj? Det var jätteroligt. Jätteroligt var det inte. Det var ett arbete som var väldigt trivsamt och väldigt intressant. Mm. Att sitta och prata med människor som... Du visste ju aldrig vad som skulle komma för samtal. Mm. Du försökte ju styra det lite så här. Och sen blev man ju skicklig på det arbetet också, att kunna dra ur människor som kanske var lite tystlåtna saker och ting. Och sen också tror jag att det var bra för mig och hela programmet, eftersom att jag är ju ganska allmänbildad. Så jag kunde prata med någon om älgjakt och om vargjakt. Jag kunde prata, jag kan förstå någon som är emot att några jävla länsstyrelsegubbar och något naturvårdsverk vill inte plantera massa vargar i skogarna som äter upp och förstör älgstammen. Jag kan sitta och snacka med en sån person. Och sen kan jag prata med någon jägare som håller med. Och sen kan jag prata med någon djurälskare då, någon djurvän som säger att det är för jävligt att man jagar vargar i hemlighet. Mm. Sådana där samtal till exempel. Eller om andliga ting. När det var folk som ringer och berättar andliga ting. Eller om olika knäppa hobbys. Mm. Jag kunde prata med olika kreti och pleti. Sådär, så att det var väldigt trevligt så här. Men sen är det ju, hela det programmet var ju på något vis med alla den här musiken, att det är så toppstyrt. Ett sånt program, även en sån program är ju ganska toppstyrt. Fick du bestämma någonting om musiken? Nej, det är ju ändå väldiga ramar, alltså. Väldigt ängsligt. Generellt är det så överallt nu i vanlig mainstream media. Väldigt, väldigt ängslighet för allt vad medarbetare gör. Vad programledare ska säga, vad gäster ska säga. Allting är väldigt, väldigt ängsligt och försiktigt och fegt. Vad hade du för instruktioner? Det som man pratar om, att man säger så att vi ska göra rolig tv. Det kan man inte göra längre. Allting är stöpt i speciella former. Improvisationen är borta. Det går inte att göra rolig tv. Alla är ängsliga. Det finns ingen som freakar ut. Det är inte som 1969 när det var hippie-kultur. Man kunde liksom freaka ut lite. Den tiden är förbi. Nu är allting jävligt pengastyrt. Var de ängsliga när du satt och förde samtal i Karlavan? Det kan man nog ändå säga, att det fanns en viss ängslighet. Varför? Sådär. Nej, men alltså jag försökte ändå... Jag menar, jag är ju inte så dum i huvudet att jag sitter och framför politiska åsikter. Nej, absolut inte. Men... Det gjorde jag aldrig heller, eller mina egna åsikter. Utan en programledars roll för ett sånt program som Karlavagnen är att vara neutral och prata med alla så alla får komma till tals. Va? Men däremot så har ju sådana organisationer som Sveriges Radio och SVT grindvakter ute... Är det som ett politiskt parti som sossarna eller moderaterna, de har ju grindvakter ute som hela tiden skummar alla sociala medier. Kändisar, vad de tycker och tänkte, vad de likar. Vad likar och vad gillar och vad kommenterar en programledare som jobbar för SVT eller på SVT. Eller inom Socialdemokraterna. Politiker som gör bort sig i olika trådar på Twitter. Eller Facebook. Det är grindvakter här uppe i den här pyramiden som håller koll på vad alla gör. Va? Därför går ju alla undersåtar här nere och är lite ängsliga. Och vet ju om det, att får ju fan inte lajka någonting som är fel. Har du känt så också? Ja, det så känner alla, och så är det så det funkar. Det finns så mycket råttor där ute som sitter och bevakar och spelar med i olika flöden för att nagla fast den som har kraft, energi och karisma och som inte accepterar censur och slaveri. Mm. Då kommer råttorna och naggar dig och skadar dig, och som Dogge säger, de ser till så att du inte kan försörja dig. Har du känt av det? Jag är mitt uppe i det. Jag är totalt svartlistad på många håll. Därför menar jag att vi måste runda de här kanalerna och göra någonting eget som är bortom den här toppstyrdheten och det här hyckleriet. Vi måste öppna dörren till friheten, rättvisan, livet och ljuset. Mm. Och lägga mörkret bakom oss och låta råttorna springa där i mörkret.
och ha ihjäl varandra i brist på ande. Jag försöker analysera det du säger här nu, men det är lite svårt just nu. Peter, det har varit en alldeles fantastisk eftermiddag med dig. Yeah. Ja, det är kul att träffa dig. Ja. Och jag måste säga, vi måste ju avsluta. Nej, någon gång. Du är en karismatisk person. Du är lite stel i den här programledarrollen, men det ska jag ta ur dig. När du nästa gång intervjuar mig utklädd till transa. Då vet ni det. Ni som tittar på det här. Enligt Peter här så ska jag vara utklädd till transa. Nästa gång som jag intervjuar Peter. Det ska bli väldigt, väldigt spännande. Vi har pratat om detta innan dagens sändning också. Och vi får se hur det här kommer att sluta. Men någon gång måste ju ett reportage ta slut, och idag så... Intervju? Ja, reportageintervju. Ja, precis. Eller någonting. Ja, du skulle komma ner till mig i Halmstad och hänga med mig, som det heter. Mm. Det hade varit rätt intressant. Mm. Att du går med mig på gågatorna i Halmstad och så är du där nere och gör något reportage. Och som Jesper, du vet, för Exakt 24. Mm. Han var ju nere där i Halmstad och gjorde en jävligt bra intervju, tyckte jag, när vi pratade om bankekonomisk globalism, va? Det var väldigt bra. Och det var, han fick under några timmar där en slags inblick i den här vardagen. Mm. Mina jaktmarker på något vis. Mm. För det är väldigt intressant att vara där i det här som jag kallar då Jantemecka. Jantemecka? Jantemecka. Halmstad är Jantemecka. Och det är väldigt roligt att vara i sådana småstäder på något vis. Det är med hatkärlek som jag bor där och vistas där. Jag har gjort militärtjänsten i Halmstad också. Du måste komma tillbaka och så är vi där några dagar. Om du kan lämna din katt. Ja, jag ska försöka lämna min katt i säkert förvar hos en kompis. Det är nämligen så att varje gång jag ska ut och resa så är det alltid människor som får komma hem till mig och ta hand om min katt. Mm. Jag åker ingenstans över dygnet om inte någon tar hand om min katt. Jag är väldigt fokuserad på den här katten. Du är som transa, så ska du heta Katta. Ska jag heta Katta? med de orden från Peter här om min nya karaktär Katta, så måste vi tyvärr Du ska sitta med en sån svart t-shirt med en sån katt i paljetter. Och så ska du ha såna ögonbryn målat och sån peruk. Ja, och så svart här under precis. Och ska jag prata så här lite på skotska? Kan du prata så här lite på skotska? Så ja, det blir bra. Ja, det blir bra. Mjau, det blir bra. Jag ska inte kommentera detta vidare, men därmed så... Vi ser alla fram emot det, det kan du säga. Ska jag säga så här? Okej, alla ser fram emot detta enligt Peter här nu med Kattan Transa. Nej, Transan Katta. Så får det bli. Och med de orden så avslutar Peter nu här med att berätta någonting, några slutord om någonting som är viktigt för alla skådespelare, eller rättare sagt de som vill bli skådespelare. Har du några slutord, Peter, som du skulle kunna förmedla? Nej, man ska nog se skådespeleriet och mycket av det man gör som ett arbete. Det vi sysslar med är ju att man utför ett arbete. Och det tar tid och man måste sträva och det är jobbigt att arbeta. Men man måste göra det för att kunna överleva. Mm. Så tycker jag man ska se sitt liv när man går upp på dagen. Det är någonstans ett arbete som ska ge. Man arbetar. Det kanske inte är så att man går till ett företag och utför en syssla som någon pekar på att du ska göra. Men man är involverad i någon form av en daglig arbete. Och att man ska göra rätt för sig på något vis. Det föra i det här samhället generellt. Och för fosterlandet. Och också, nu när jag ändå har, det här måste jag säga också. Och för alla de människorna som har skapat den demokratin som vi tar för givet nu. Hela det här försökt arbeta bort barnaga eller barnarbete
eller hjälpa handikappade, allt det som kallas demografi och yttrandefrihet, för alla de som har skapat detta och dött för detta och i sin tur arbetat för det, har vi en plikt i historien att fullfölja deras arbete och inte ge upp och kapitulera när vi märker att någonting är fel, censurerande och orättvist. Då måste vi, då är det vår plikt och skyldighet gentemot dem som har dött för våran skull, att fortsätta deras arbete. Där fick jag till det. Ja, vi får fundera över Peters slutord. Ja. Och tacka för oss idag. Jag vill tacka dig speciellt, Peter. Tack så mycket. Tack, man. För att vi fick en chans att träffas igen. Vi ska göra en sån här, vi får lära oss en sån hiphop. Det gör vi på en grej nere i Halmstad nästa gång. Och med de slutorden tillbaka till studion.